i fotbolls-VM och vi lirade mot Nigeria i första matchen. Det var ingenting man blev jätteglad över. 3-3 vart det, så vi fick med någon pinne. Men vi behöver skärpa oss i natt när vi möter USA. Det är en annan kaka, eller vad heter, heter det? Annan, nej, det heter vi inte. Då säger jag hjärtligt välkomna till Anna Brolin, vår alldeles egen TV4-sporten. Och Jennifer Egelryd, du är fotbollsspelare, ja, AIK, ja. Och tillika vinnare av Robinson Love Edition. Men vi talar inte om det just nu, det ska vi prata om lite senare i det här programmet. Vi men väntar. Grattis fast i alla fall. Fast vilket är främst att vara fotbollsspelare i AIK eller vinnare av Robinson Love Edition? Just nu är jag vinnare, riktigt coolt. Så idag så är jag riktig vinnare. Okay. Ja. Och då hoppas vi också naturligtvis att de svenska damerna ska vara det. Men USA spelade ju bra mot Australien 3-1. Ja, alltså det går inte riktigt att jämföra, tycker jag. Man ser på hur båda de här lagen har inlett. USA styrkebesked, det var inget i tvivel. Och de bevisade på nytt att de är ett av världens absolut bästa landslag. Jämfört med Sveriges öppningsmatch som var otroligt vinglig. Jag blev ju extremt oroad efter jag såg Sveriges inledningsmatch. Ska jag säga. Men var det premiärnerver? Alltså... lite, men det var för mycket fel i det organiserade försvarsspelet. Det fanns inte riktigt där, så det är jag mest oroad över. Men det har ju sett ganska så vingligt ut för Sverige under hela den här våren. Mm. Men om man ser på hur det såg ut i förra världsmästerskapet 2011 så hade Sverige det ganska så vingligt i premiärmatchen mot Colombia. Och sen så slutade de med ett brons och man besegrade ju faktiskt USA förra världsmästerskapet i sista gruppspelsmatchen. Mm. Så... men är det nytt VM, vet du? Är det nya, sant? Nya bollar. Är det så verkligen? Ja. Hur stora förhoppningar har du om att Sverige kan ta hem den här matchen ikväll? Jag känner ju ganska många som är där nere och står inför den här matchen. Och det, jag har ju själv personligen jättehöga förhoppningar att de ska klara det. Och jag vill att de ska klara det, men... det räcker ju inte. Som Anna säger, alltså, det har ju... vilka lagdelar är det som knackar mest? Jag tycker försvaret har knackat. Ja, och då pratar vi liksom inte bara backlinjen, utan vi pratar försvarsspelet hela vägen egentligen. Och de släppte ju in 2 stycken mål ganska så snabbt efter halvtidsvilan. Mm. Och alltså, det får inte hända, och det tyckte jag berodde ganska mycket på skärpan också i laget. Men om vi tittar inför kvällens matcher, vi har ju också sett eller hört om Pia Sundhages utspel. Hon gick ut i media och klagade på Carly Lloyd, alltså mittfältstjärnan där i USA, sa att hon hade varit väldigt svår att samarbeta med under den här tiden. Och nu har ju alla blivit jättearga på henne. Är det här en psykning bara, eller är det misstag? Du som varit med Robinson vet om det. Jag vet det sociala spelet, jag kan det här, så att jag säger att det är en psykning. Bra, det tror jag också. Nej, men extremt intressant presskonferens höll Pia Sundhag igår. Hon blev ju verkligen hårt pressad av amerikansk press. Alltså de gick verkligen hårt åt henne. Och den här intervjun som hon pratade om Carly Lloyd i New York Times, den gjordes ju för en månad sedan ungefär, så det var ganska bra timing på publiceringen, får man ändå säga. Men alltså, Pia är ju ganska skön så där. Hon kan ju hantera amerikansk media, men att hon är ute och vevar så här, ja, det förvånar ändå. För att men är det en plan eller inte, tror du? Alltså, jag tror inte att hon har tänkt igenom det helt fullt ut, för att hon vill nog inte ha den fokusen inför det här mötet. Varför ändå inte? Nej, men nej, det finns andra saker. Du hamnar ju, det kanske stör motståndarna mer. Hon kanske har sagt till sitt eget lag, jag kommer att syka lite nu, så att ta det lugnt, det här är bara... och så faller alltid på amerikanerna. Nej, jag tror faktiskt inte att det är... i Robinson gör man ju så hela tiden. Precis. Du, har du varit där? Nej. Vad är det som måste funka ikväll då för att det här ska gå vägen? Alltså, allt måste höjas ett par snäpp. Precis, och alla spelare, och framförallt så måste stjärnorna prestera på topp. För det såg vi inte. Lotta Schelin, hon måste nog förbättra sig en 8, 9, 10 nivåer för att det här ska funka. Uh-huh. Och det är ju faktiskt extremt viktigt för att alltså vi seger ikväll, så då har vi allting i egna händer, då kan vi till och med bli gruppetta. Men förlust? Förlust, då kan vi åka ut i princip. Det finns ju, vi har ju en match kvar, och det är ju som sagt var... ska du hålla dig vaken då? Den börjar ju inte förrän 2 i natt om man vill se det här. Jag ska vara vaken och jag ska se den. Jag håller mina tummar, vill verkligen att de ska vinna. Men det ser tufft ut.
Mm. Kommer, kommer ni vara vakna? Jag hade någon idé om att jag skulle gå och lägga mig tidigt och sen vakna. Det är liksom ändå som att gå upp till nyhetsmorgon ungefär. Mm. Och sen gå och lägga mig igen. Mm. Bra plan. Ja, jag kommer att titta. Ja, då kan vi twittra till varandra. Ja, det kan vi göra. Och är du vaken? Ja, men det är klart jag är. Ja. Ja, och bebisen kommer om 2 veckor, är det inte så? Ja, ungefär. Ja. Eller i natt. Beroende på hur Sverige spelar. Om det blir vinst så blir det gå vattnet omedelbart. Ja, hörde, tack och välkommen tillbaka när vi snackar om Robinson. Tack. Det här är ju en lite speciell sätt.